Granqvist importerar våra fyra chilenska La Playa Block Selection-viner. Kungen bland dem är gjord på Cabernet Sauvignon, vinvärldens mest spridda och respekterade druva. De här druvorna kommer från vingården Vina La Playas noga utvalda vinfält Block nummer 5. Cabernet Sauvignon används ofta som blanddruva för att ge karaktär till ett vin. Mest kända exempel är vinerna från slotten i Bordeaux som har Cabernet Sauvignon som en viktig ingrediens. Men det här chilenska vinet innehåller till 100% Cabernet Sauvignon. Vinet är mörkrött, kraftfullt och balanserar fint mellan en mängd dofter och smaker som bär, choklad och örter. Varsågod och njut!